Har vi försäkring för det här om något händer? Nej men gud, nu är jag där inne. På torsdag i kanal 5. Kuponquiz. Alltså en sån här tjock bunt med kuponger. We're gonna need more yeah. Är det här som Hultsfred? Istället för musik så har man leda. De är helt nyktra alla. Kolla vilka stora. Karina, du hinner inte stå och käka glass nu. Kom. Karina, skynda på. Berg Meltzer i Amerika. Torsdag klockan 9 i kanal 5.